nice, Jonas. Du vet att du kan få vilken mössa du vill med vilket tryck du vill. Bara så du inte fastnar för en enda. Tjena Jimmy Lindahl. Jag får inte på mig någon så. Nej, jag förstår det då. You came into my life just like I'm easy. Nej, flygplanet då. Där. You came into my... Jag hade velat lyckas döda någon där uppifrån. Det hade varit så jävla episkt. Hänga och bara ding ding ding. God morgon. God morgon. Vejron i Ottan. You came into my life just like another season. Det var ingen sån. Dåligt aim. Tjena Will Star. Allihopa som är inne. Glöm nu inte att lämna en liten tumme upp allihop. Jag skulle uppskatta det väldigt mycket. En ny grillplats. Visste jag inte ens. Då ska en slipsten dras. Stämmer på att jag inte har någon sniper. En heavy, guldig sniper här nere kanske. Nelog. Jäkla rockisen. Men alltså den reagerar ju typ inte när man bygger. Han dog av fall damage. Han gjorde en Anders. Så nej, jag är inte bara på att bygga, men det blir ju ännu svårare med tanke på att det inte går att bygga. Oj, jävlar.
ett headshot. Jävla flygplansnese. Roligt att ingen har... Ja, okej, han hade en scar, men... Folk har mindre bra vapen på sig nu för att alla tar bara det första de hittar och sen drar de till flygplanen liksom. Tycker inte om dessa. Bumpedin. Jävla flygplan. Hallå Bilal. Tack Anders. Nice Björne, tack så mycket. Tjena Epic Duo, hej Tim Tom. När ni köpte Battle Pass så hoppas jag att ni använder mig som supporter creator. De som är kvar nu i slutcirkeln, jag antar att det är typ sådana som antingen sitter de i ett flygplan och bara flyger omkring. Eller så är det sådana som faktiskt inte gillar flygplanen. Och som bara vill vinna på gammalt vis, så att säga. Men det fanns något bandage här borta. Det är inte så ut. God morgon, Mr. Owl. Hur är läget, British? Hoppas att det är bra med dig. Han var jävligt nära då. The back of day. Det var inte jag som fick hem. Tenta idag! Lycka till! Lycka till min broder. Ja Björn, jag har med den nya nu. Har jag en brasa? Alltså mina vänner, det är så jäkla tur att ni är med mig ibland. Tack legenden. Nej. Åh, vad tråkigt. Ta han i luften liksom. Vem är som jag, mina vänner? Jumbo, jag farmade inte. Jag tog botten för jag inte ville ha det i vägen. Det är för skärt.